Hej alla tvåor på Täby Enskilda. Det börjar bli dags att göra era individuella val inför årskurs 3. Och vad är då de individuella valen? Det är 200 poäng, alltså motsvarande två kurser, som du helt kan välja mellan själv av alla de kurser du läser under din gymnasietid. Och hur ska du tänka då? Ja, antingen kan man ju tänka taktiskt. Du kanske vill läsa en invalskurs som ger dig särskild behörighet till en specifik utbildning du tänker söka efter gymnasiet. Eller så kanske det är någonting som du saknat. Nej, jag har inte fått en p-böter. Du kanske har saknat någonting under dina 3 år och du äntligen kan få välja lite mer fritt. Det viktiga är att du väljer någonting som du verkligen är intresserad av. Och tjena. Invalen ligger på måndagar, på förmiddag och eftermiddag. Och vi har försökt styra upp det så att de vanligaste kombinationerna som ni vill gå inte ska krocka med varandra. Så att man alltså ligger på förmiddag respektive eftermiddag. Utspridda. Jag kommer att dela ett dokument med dig där det finns all information om varje invalskurs som vi kommer erbjuda. Där kan du gå vidare och läsa och länkar vad kurserna innehåller på Skolverkets hemsida. Och det finns också namn på lärare som du kan prata med som kan informera om vad kursen innehåller. Du kommer att göra ditt val i Skolity och du kommer få datum för när du måste göra själva valet. Och sen kommer du få ett preliminärt besked om kursen har blivit av eller inte. Skulle det vara så att kursen har för få som har sökt, så stryks den kursen och då kommer du behöva välja upp helt enkelt. Jag kommer att besöka er i tvåorna också och berätta mer om hur det här funkar. Så spara massa frågor och återkom gärna till mig. Lycka till!